där Pelé får 7. Ingmar Stenmark och Kevin Keegan 5,5 var står det där, det är tveksamt det. Sugar Ray Leonard 4. Wayne Gretzky 3, Boy 2 och Gerulaitis 1. Well, Kevin Keegan, are you satisfied so far? Yes, I've enjoyed it very much. I'm glad we're coming to the last event, though, because at my age... How old are you, then? I'm 31. It's all right for these youngsters like Pelly, but when you get to my age, you have to take it a bit steadier, you know? Do you think that you can beat Stenmark? I think I've got a chance at skiing. I'm pretty good at that. Yeah, but that's not the last event, sorry to say. No, unfortunately, it's to do with running. He looks very fit. The only thing I can hope is that he falls in the pool over there, I think. Yeah. Can you swim? If I fall in, I'll find out. Yeah. Hey, Kevin, you know that there will be some piranhas in the water? That's all right. I'm in vicious mood at the moment. I ate 3 last week. I know that you have a secret weapon against the other guys in the top of the Sportmasters. I know that you can yodel, that you learned that when you were playing soccer in Hamburg. Let's hear it, Kevin. Kevin Keegan berättar alltså att han ser fram emot sista grenen, att han lite elakt hoppas att Stenmark ska ramla i vattnet, att han själv inte vet om han kan simma, men han kommer snart att få reda på det, det vill säga om han kommer i vattnet. Och det där gutturala lätet som ni hörde i sluttampen, ja, det var en joddling som Kevin Keegan presterade. Som ni kanske kommer ihåg så har han spelat professionell fotboll, inte bara i England utan också i Hamburg. Ja. Nu har vi bara en gren kvar, Ingmar Stenmark, och jag kanske inte ska be dig att sjunga som Kevin här. Nej. Nej, Kevin sa att han var väldigt bra på att simma, men det blev inte aktuellt i ditt fall. Nej, jag hoppas jag klarar mig från simningen. Är det något att säga mera, tycker du? Nej. Ja. Jag kan säga till dig, Ingmar, att vi har programtid till klockan 23 ikväll. Och det är 20 minuter kvar och den sista grenen tar bara 7 minuter. Och de resterande 13 ska du och jag fylla här. Nej, det kommer inte att bli svårt. Ska vi säga att vi avslutar den här intervjun då? Ja. Och gör vi det. Jaha, det här är en teori om hur poängställningen är just nu. Den stämmer inte helt överens med min exempelvis, men någonstans i närheten är det väl. Jag har 38 på Stenmark för min del, så vi får väl möjligen diskutera det lite senare. Kevin Keegan står här på 37, jag har 37,5, kanske temperaturen istället för poängen. Wayne Gretzky i alla fall rätt, 33. Borg 32,5 och Persson har 28 där, 28,5 kanske då. Gerulaitis 24,5, Leonard 18,5 och Pelé 15,5. Det är små differenser i uträkningen mellan den officiella och min personliga och publikens i övrigt. Nu ska vi göra så här med hinderlöpning att vi startar bakifrån, och så mycket är helt klart vare sig vi använder halvpoäng eller helpoäng. Att Pelé är sämst hittills. Han gör V-tecknet när han står beredd för starten i hinderlöpningen. Och det är en marig bana. De ska runt ett varv här. Men det finns elakartade hinder på vägen faktiskt. Jag ska börja med att hoppa igenom bildäck. Sen ska han krypa. Här går starten och vi tar på tid naturligtvis. Här kommer Pelé, öppnar mycket bra och sen ska han över de där bildäcken eller en fot i varje. Det gör han ju snabbt och fint och fint och fint. Det är 19 stycken. Och sen ska han då krypa ner genom denna tunnel och där är han rask och sen upp för den här häftiga väggen. Kommer han över? Ja! Landar mjukt. Och nu ska han gå armgång över den här poolen. Det gäller att svinga sig ut. Och det klarar han sig, han tar sig fram, men det där tar på armmusklerna. Och han har benet i vattnet och han är nästan framme och det går ju vägen, ja. Och sen då den sista kurvan och nu har han bara 3 häckar kvar. Över.
Han hoppar över allihopa, egentligen står han ju under en där och är mål där på 44 och 49. Utmattad hamnar Pelé där. Ett starkt lopp, oerhört starkt. Kan möjligen föra honom framåt något i tävling. Nu ska vi ta Sugar Ray Leonard, weltervicksmästaren, som har gjort sina hårdaste matcher mot Roberto Duran hittills. Boxning. Accelererar oerhört. De här däcken ska vi kunna gå fort med, snabba fötter, snabbt, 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 snabbt. Ja då, fint. Och sen skulle jag ju vilja se honom, och det får jag snart göra, när han ska gå armgång. Hoppsan! Han grejade det. 44-49 hade Pelé. Och här finns det nu en utomordentlig möjlighet för Leonard. Härlig stil, nästan som Akiboa på sin tid, och är mål där på 40 och 41. Och därmed tar han ledningen och håller undan. Så är det Vita Cerulaitis, han ligger på sjätte plats på 24,5. Kan inte göra någonting åt slutstriden. Färdiga. Jagar iväg. Ja, bra gjort. Tunnel. Och så den väldiga väggen för kommandosoldater. Och så armgången. Lite blöt om fötterna blir han nu, men blir han blöt om mer? Han släpas upp. Lite högt då. Han ska kunna klara 40 och 41. Nu gör han. 39 och 62 blir sluttiden på Vitas Cerulaitis. Nu tar han ledningen på. Stefan Persson nu. Han har 28,5 poäng efter sex grenar. Det är svårt hinder för Persson som måste ner. Ja, en härlig krypstil. Varmgången. Ni vet vad alla hoppas här. Ni förstår vad alla hoppas. Men det händer inte den här gången heller. Persson kommer att kunna ta ledningen. Det gör han. 37 och 94 på Stefan Persson. Som nu gick väldigt bra. Och nu ska vi se på Björn Borg som ligger fyra efter sex grenar med 32,5 poäng. Mycket, mycket, mycket hårt mellan Borg och Gretzky. Och det är hårt mellan Keegan och Stenmark i tät. Armgången nu. Klara det. Det tog lite längre tid där. Men Borg ska kunna besegra Persson som startade före honom. Och så faller han. Och så faller han på sista häcken. Och så kastar han sig mål med 39 och 27. Fullkomligt utmattad. Med konstgjord andning. Kan det gå? Det var just de här häckarna som fällde Björn. Han kom så fint över den första men kom in för snabbt på den andra. Och fick krypande ta sig fram. Och så snabbade han också på den tredje. 39 och 27, det är i alla fall en andra plats för honom. Nu kommer Gretzky. Där slängde nog Borg bort en medalj skulle jag tro.
Ja, medalj. Alla får samma pris, nämligen en fin vas och en stilig medalj som är gjord på TV i Göteborg. Gretzky, kan han krypa? Lär dig krypa, lär dig gå, lär dig älska IFK, kommer den med här stan. Ja, oerhörd forcering. Ja, och vilket tarsansprång han har. En kämpe den här killen. Häckarna, han ligger mycket bra till tidsmässigt. En, två, tre och i mål där på 34-93. Det här blir någonting att bita i för Krigen och Stenmark. Vi står inför ett avgörande mitt härskap. Krigen har en halv poäng att ta in på Stenmark. Snabbstart av Krigen som borde kunna gå bra, de där ringarna, snabbfotad som han är. Ja då. Och låg är han ju också, så där ska han ju kunna. Oj, vilken stil. En suverän mellantid. Det håller för honom också, fast det är lite segt. Ja, så kommer han igenom i alla fall. Och det är 34-93 han ska slå för att gå förbi Gretzky. Och det blir på näppen, och han kan klara det. Och sista häcken, och han är mål där. 34-42, ja han gör det. 34-42 på Kevin Keegan. Och nu måste alltså Stenmark slå Keegan. I annat fall så blir det Keegan som blir sammanlagd segrare i World Sport Masters. Vi ser vilken fighting spirit han har. Då blir jag i alla fall klara poängdifferenser. Det är ju skönt det, så vi slipper hålla på och gräla om det längre. Det här är ett viktigt ögonblick för Stenmark som vann vårt Masters i fjol i Halmstad. Och som har publiken med sig den sena aftonstunden. Som vill se idolen Stenmark vinna. Och han är ju den som alltid går för fullt, vad det än gäller. Väg där. Lika fin start som Keegan. 1-2, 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 1-2. Vilken rytt. Och så ska han under. Där gick Keegan mycket bra på det hindret. Det gör Ingmar också. Upp då. Wow! Och så angången. Ja! Yeah. Det segar lite grann. Men han tar sig torrskod i land. Det får han sno sig. Han har 10 sekunder på sig. Han har 3 häckar. 1, 2, 3, han är mål där som segrare. 33 sekunder blank på Ingemar Stenmark som tar 10 poäng och segrar i World Sport Masters. Och nu fångar de andra honom och nu är det korta fläsket steg, för här åker Stenmark. Oj, inte bara han, utan hela gänget. Och det är bara Pelé och Gerolaitis som lyckas klara sig undan från detta underbara bad. Om hela publiken jublar ska vi få se reprisen, hur Stenmark öppnar i ett vansinnigt tempo, arbetar sig genom ringarna, kryper, hoppar och går armgång. Det var det enda han hade lite bekymmer med. Och han tog sig över. Och så sen sista spurten och de 3 häckarna. Vilket perfekt klipp han har. Han kommer lite för långt fram på den sista, men det är inga bekymmer. Han vinner med 1,42 sekunder före Kevin Keegan. Ja, jag sa ju till dig, vill du komma upp i vattnet? Där gick man fakta där. Är du så trött? Ganska fint. Är du så trött? Ja. Det var ju så här att jag sa till dig i den föregående intervjun att jag skulle se till så du kom i vattnet, och det blev ju så. Ja, men det var skönt. Då slipper man duscha. Då slipper du duscha, ja. Då vinner du hela den här superstar-tävlingen. Det är ju fenomenalt. Ja, vad roligt. Det finns ingen anledning att utveckla det heller i någon större utsträckning. Nej.
kan man uttala sig nu om motståndarna då? Nu när tävlingen är över och de inte har kommit i närheten av dig. Ja, jag vet inte om det är så mycket att säga. Nej, det är inte mycket att säga om dem. Det skulle jag inte heller gjort i din situation. Var placerar du den här segern någonstans jämfört med de andra stora i världsmästerskapen och i World Cup-tävlingarna? Är detta det främsta? Ja, mellan OS och VM ungefär. Det är ungefär likvärdigt, ja. Hur är det? Hur är det i vattnet? Det är skönt. Många grader kan det vara, tror du? Ja, 30 kanske. Jaha. Då kan ju du stå kvar i vattnet ett tag, så går vi över till Fredrik. Well, I'm sorry for asking, but is this Esther William or is it Björn Borg? I beg your pardon? Are you Esther Williams or Björn Borg? I'm George. You're George. So I'm actually speaking to the Wimbledon champion 1983, or? William. Either one of them. Either one of them. Enjoy the evening here in Sweden? Very much so. It was a really nice bath we had here in then. You must have had a lot of work now to get back in the shape you were a couple of years ago, because today you were a disaster. Well, not a disaster, but I'm getting old. Yes, 26 is a very high old age. Yes, it is. Over the hill. Over the hill. Yes. And there is no tomorrow. Well, Kevin, what about the last event here together with Ingmar? He was fantastic, wasn't he? Yeah, I think Ingemar Stenmark's got three choices. He can either ski in the Olympics, do the long jump, or do the assault course for the commandos. Very good. Actually, it's his brother who's won it in MR Stenmark, it says it there. Yeah, but I think that you have improved since last year. Yes, well, I went away into a ski resort for 3 months to practice skiing, and you didn't have it this year. Because last year I nearly broke my neck, if you remember. I think that's where my back trouble started. But I've enjoyed it very much, and I'd like to thank all these English people for coming along here to support me tonight. Ja, alla engelsmän på läktarna som Kevin Krieger säger tackar han alltså. Han tycker det var roligt att varit här, han har varit på träningsläger. Och jag vet inte, ska vi låta Björn Borg översätta vad Björn Borg sa? Det är lättast för mig så. Varsågod. Vadå? Du kan väl översätta intervjun med dig, så slipper jag göra det. Jag har fått översätta så mycket tidigare. Ja, nu har jag sprungit i 2 timmar här. Du kan väl i alla fall översätta det här på slutet. Ja, men vad var det vi talade om nu? I åldern. Ja, åldern. Jag blir geggig. Nej, det var med... Ja, jag vet inte. Klött. Kommer inte ihåg vad du säger. Mina damer och herrar, ska vi ge Björn en riktigt varm applåd inför fortsättningen av hans tenniskarriär. So, here is Sugar Ray, and he has promised tonight to sing a song to you here in Scandinavian and to the people all over the world. That was a typical American folk song who is now spread all over the world. You have been to another event like this before, and there you succeeded in the swimming. Yes, but this time I got wet, just like they're about to do with Bo. Here is another one coming. Can you please let Vitas come over here? Vitas, would you like to come over here? And Borg, will you go fetch somebody else for the interviews? I just asked Björn Borg. It's the only way to get you to the interview position. I guess this is one way to get here. It's nice temperature, though, don't you? Yes, I think it is. About 30 degrees. Oh. I could have thought of that, but well, it doesn't matter, really. I'll ask you a few questions. Yes, you can do that. How did you like the competition today? I loved it, really, because you were in it.
Thank you very much. I agree with you. I think that the people were very nice today, don't you think? Yes, so do I. Do you think so as well? Okay. And because... Fullständigt fenomenala är idrottsmännen som är med här. Och ännu en gång har man alltså tagit sig vatten över huvudet i ett sånt här sammanhang. Där Vita Scarolitis alltså tyckte att publiken här var trevlig. Och att hela tävlingen egentligen var trevlig. Där Sugar Ray Leonard tidigare gav oss prov på... Man vet aldrig vad som händer bakom ens rygg i de här programmen. Vet inte ens vad som händer framför. Nu tar Garolaitis av sig tröjan och kastar upp till publiken och sina sockar också. Jag hoppas du stoppar där. Ja, visst gjorde han det. Så sjöng alltså Sugar Ray Leonard också en typisk amerikansk folksång som var ganska tyst. Vi ska ha prisutdelning i den här tävlingen i Göteborg. Så här ser det ut i den sista grenen. Ingemar Stenmark vinner. Han gick runt på 33 sekunder blankt och får 10 poäng. Kevin Keegan med sina 34,42 får 7 poäng. Ben Gretzky får 6 poäng för 34,93. Det är bra tid det här. Stefan Persson får 5 poäng för sina 37,94. Björn Borg får... faktiskt 4 poäng för sina 39,27. Vitas Jarolaitis får 3 poäng för sina 39,62. Och Sugar Ray, stjärntrollet från North Carolina, får 2 poäng för 40,41. Och Pelé får 1 poäng för 44,49. Och vi ska väl kunna dra oss samman till en prisutdelning med de här fuktiga pojkarna. Sugar Ray Leonard sjöng förresten Silent Night, naturligtvis, stilla natt, som ni hörde. Torbjörn Fälldin, vår statsminister, vår prime minister, kommer att dela ut priserna. Och så här är den officiella slutställningen. Och så glömmer vi allt groll och gräl om hur halvpoängen har varit tidigare. Ingemar Stenmark vinner med 49 poäng enligt den officiella poängberäkningen alltså. Och det är inte första gången och är heller sista gången som Stenmark vinner en sån här tävling. Torbjörn Fälldin och en blöt Stenmark. Vi får hoppas att det blir många medaljer till vintern också, Ingemar. Och en fin Orreforsbas. Och blommor. Och gratulationer från excellensen. Och på andra plats kommer Kevin Keegan. På tredje plats Wayne Gretzky. På fjärde Stefan Persson. På femte... knappast. På fjärde Björn Borg. På femte Stefan Persson. Sjätte, Carolitis, sjunde Leonard och åttan. Här man har stått fram den ena efter den andra utav dessa grabbar som är värda miljoner och åter miljoner kronor. Men som har lika roligt av ett par kronors skojig, underhållande illa ändå. De var ju fyra. Och deras fram. Jag hoppas ni har haft ett par trevliga timmar med oss. Vi har haft kul med världsstjärnorna. Och nästa gång hoppas vi får se dem i deras rätta element. För det kan knappast den här vattenbaljan kallas här nere som de avslutade tävlingen i. Och har det varit lite kringligt och krångligt så får ni förlåta oss för det. Elektroniken har varit utslag i början av kvällen. Men den är i form nu igen. Och det hoppas jag att vi ska vara nästa gång också. Tack för kväll från Skandinavien i Göteborg. Ja, så är det slut på TV-kvällen och imorgon blir det inget sportprogram varken i den här kanalen eller i TV1. Men klockan 21 i morgonkväll kan vi se VPK-ledaren Lars Werner i partiledare på Grönbete.